stund var oss nära. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Jesus hade dött och blivit begraven. Men det mest ofattbara hade skett. Graven var funnen tom. Och några kvinnor som varit där har berättat att de i en syn mött änglar som berättar för dem att Jesus lever. Detta berättar nu två lärjungar som är på väg från Jerusalem till Emmaus för en främling som slår följe med dem längs vägen. Vi läser från Lukas evangeliets 24 kapitel. De var nästan framme vid byn dit de skulle och främlingen såg ut att vilja gå vidare. Men de höll kvar honom och sa: stanna hos oss, det börjar bli kväll och dagen är snart slut. Då följde han med in och stannade hos dem. När han sedan låg till bords med dem tog han brödet, läste tackbönen, bröt det och gav åt dem. Då öppnades deras ögon och de kände igen honom. Det var en främling som slog följe med oss. Ingen vi kände igen. Vi kanske inte tog oss tid att titta på honom ordentligt. Vi hade så fullt upp med våra egna liv. Våra sorger, våra bekymmer och vårt tvivel. Några av oss trodde att vi visste var vi hade Gud. Vi hade liksom hänvisat Gud till en viss plats, en viss form. Si och så skulle Gud se ut och si och så skulle Gud verka och handla. Men det var inte längre så. Graven var tom. Och Gud var borta. Vi bar en tomhet i vårt inre. Det liv som vi hade trott så mycket på och satt våra förhoppningar till kändes inte längre meningsfullt. Vart skulle vi gå med vår längtan? Men vi gick vidare. Ett barn lades i vår famn. Vi anade något i dess blick. Var Gud där? Vi mötte lidande människor. Människor som behövde vår hjälp. Vi mötte kärlek och vänskap. Någon såg mig och jag såg en annan. En annorlunda dök upp i vår sida. Någon som inte var som vi. Vi stannade upp och lyssnade till dennes berättelse. Vi gav på vår tid, vår kunskap och erfarenhet. Men förvånade märkte vi att vi inte bara gav. Vi tog emot. Vem var främlingen vid vår sida? Vännen mitt emot, barnet i vår famn, lidande i annat land. Hur kunde vårvinden fylla vårt liv med hopp? Och solens värmande strålar tala till oss, allt är väl. Vad hade Jesus egentligen försökt att säga till oss? Vad hade han försökt att visa oss? Och när började vi ana att vi hade förstått hans ord? Var det när vi drog fötterna efter oss i besvikelse över att livet inte blev som vi tänkt? Eller var det i diskussion med främlingen? Eller var det när vi såg på främlingen och sa: stanna hos oss, det börjar bli kväll?
när vi bjöd in en annan till oss och delade med oss av livets bröd. Då var det som om det skrymmande förhänget plötsligt revs ner. Och Jesus Kristus stod här mitt ibland oss. Här i tiden. Och gav av sin fred. Är det hemligheten att Gud blir synlig när vi ser varandra? Kärleksfullt hjärta. Och du går bredvid oss även när vi inte ser dig eller ens anar att du är där. Tack för din kärlek och din längtan efter gemenskap med oss var och en. Hjälp oss att våga söka dig där vi minst anar. Amen. Vi ber Herrens välsignelse tillsammans. Herren, välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och giver oss frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Nu ska vi sjunga psalm 711. Jag tror på en Gud, en enda.